solig och fin sommarkväll i Rättvik. Jag befinner mig på industriområdet strax norr om parken. Ja, då vet ni ungefär vad jag är. Här håller judoklubben till och jag ska prova, jag ska vara med på judo for balance, som är lite balansträning. Lära sig att falla rätt helt enkelt. Det ska jag pröva. Sen ska jag ska inte vara med, men jag ska filma när judogänget kör ordinär, vanlig, standard judo. Jag vet inte så mycket om det här då, men det ska jag observera. Och det här är någonting, har jag förstått, som är väldigt, väldigt speciellt, judo for balance. Någonting som startade här i Rättvik av Benny, han är prisad till och med. Ett fantastiskt initiativ. Och nu ska jag prova det, se hur det funkar. Lära mig lite mer om vad det är. Och sen ska jag kolla på lite vanlig judo. Här är fikarummet. Jag är i Rättvik och har prövat judo for balance i ungefär en halvtimme tillsammans med Benny. Berätta lite grann, vad är det jag har gjort? Ja, du har börjat lite grann och skrapa på ytan i det här som numera heter judo for balance, som jag faktiskt är upphov till. Mm. Det bygger alltså på att man ska minska fallrädslan och därmed minska fallskadorna. Mm. För om man känner sig trygg i att falla, då är man inte rädd för att falla, och då faller man inte heller. Det här att inte falla handlar ju om att träna balans, koordination, styrka. Mm. Och det gäller ju att ha så mycket styrka i benen och så pass snabbhet som man hinner parera om man harkar och så vidare. Men om man inte hinner parera, då ska man veta hur man ska bete sig med kroppen för att inte göra illa sig. Och det här är något som jag började med äldre, och det har nu judoförbundet gjort ett projekt på som heter då Judo for Balance. Jag kallade det falltrygghet från början, och det finns kvar det begreppet ändå också. Sen så visade det sig att försäkringsbolaget AFA var intresserade, eftersom det är de som får punga ut när någon ramlar och gör illa sig. Jag är ju ny, jag har aldrig provat det här, och du har någon ny här idag också. Finns det någon tröskel man ska över för att börja, eller är det bara komma hit? Alla kan komma hit och alla kan lära sig något. Det kan ta lite längre tid om man har, men har man problem med ett knä, har man problem med en höft, vi hittar lösningar för att man ska kunna träna det här. Bygger på judons fallteknik, men är lite, vad ska jag säga, anpassad till att bara att man ska falla mjukt. Mm. Men det är som om det går 2,5 år med det här, eller? Ja, det måste vara stor skillnad. Ja, det var det. Hur märker du? Jag har fel brallor med mig. Jag köpte några som var så jävla hårda så att de sprack direkt. Ja. Det var kanon. Ja. Man har mycket att lära. Ja, men det är klart att det är väl lite skillnad. Jag har ju hållit på med det här i 53 år. Så. Ja, du är ju smidig som en katt. Det märks ju också.